Joe Veleno. Kör det där skickligt. Fina dragningar av Malmö forwarden. Och så är det Johnson som testar från nära håll. Westerholm bra spelat till Carl Persson och en jätteräddning av Juvonen. Janne Juvonen med en fin räddning när Malmö skapar sin bästa möjlighet. Backman. Ollas Mattsson med nästa försök. Det är bra returen då. Det var nära att Forsberg fick träff. Kristoffer Forsberg på returen från Juvonen. Ja, två bra chanser för Malmö när Olofsson drar upp det här. Så är det i första läget Erik Engstrand. Och sen också Järvinen strax därefter. När Juvonen är utan klubba. Howden har med sig Adam Johnson tillbaka på Howden som får den här chansen. Och vilken räddning av Janne Juvonen. Juvonen igen. Vilken match han gör, Leksands keepern. Det såg ut som att Howden hade fintat bort Juvonen, men han var med på den också. Kemper. Sjölin förlänger. Och så är det ett jätteläge för Leksand när Alsenfeldt ligger på isen. Men lyckas på något sätt rädda den där också. Vilken chans för Leksand. Här verkade Malmö-målvakten överspelad. Hinner snabbt ut och hämta sin klubba också som han tappade där i samband med den situationen. Kemper. Ser pigg ut. Drar upp det här för Leksand. Retur kommer. Det är Selarik som försöker. Men Alsenfeldt är med på den också. Ja, det blir hela tiden tryck i den offensiva zonen när den här trion är inne för Leksand. Bra jobb av Rivik så de håller kvar den på rätt sida blå. Här är Kemper. Rivik med skottet. Och då är det mål! Leksand med 1-0. 52 sekunder kvar när Leksand gör matchens första mål. Marek Rivik med ett tungt skott från blå linjen. Vi börjar med Björn Hellqvist som finns där nere. Vad känner du direkt efter slutsignalen, Björn? Nej, men det är såklart. Man är jätteglad för vinsten. Jag jobbade ändå hyfsat strukturerat i 60 minuter. Jag hade stort tålamod och det vi gjorde och fick betalt till slut.